Januari månad blev den bästa månaden på börsen på över 30 år. OMX30 steg med nästan 8%, vilket i vanliga fall är en hel årsavkastning. Och under januari månad så investerade jag typ 50 000 kronor. Jag sålde också 2 stycken aktier. Och i den här videon så tänkte jag gå igenom exakt hur det har gått för mina aktier och fonder som jag brukar göra i mina månadsöversikter. Så nu tänkte jag visa dig min månadsöversikt på Avanza. Tjenare kompis, nu så hoppar vi in på Avanza-portföljen. Hur gick ditt januari? Ditt totala värde ökade med 103 203 kronor i januari. Så här fick du din ökning. 52 000 kronor är insättningar. 49 000 kronor är utveckling. 2 294 kronor är utdelningar. Jämfört med månaden innan, då ser det ju betydligt ljusare ut. Förra månaden uppgick till, eller nedgick till, eller vad man ska säga, minus 22 000 kronor. Varav jag tog ut 7 000 kronor faktiskt. Så betydligt ljusare den här månaden än förra månaden. Och tittar vi då hur det gick för mig avkastningsmässigt så ser vi att portföljen gick upp plus 5%. Och det är ju galet bra, men jämför vi med snittet så ligger jag betydligt lägre än snittet som gick upp 7,74% under januari månad. Kollar vi på börsen så gick den upp 7,5%, vilket är helt galna summor. För normalt sett så kan ju det vara liksom en årsavkastning på börsen på bara en månad. Och det säger ju en hel del om varför det är så extremt viktigt att fortsätta investera hela tiden och att inte försöka gå in och ut. För att det kan gå extremt snabbt uppåt när man väl är på börsen. Kollar vi månaden innan så gick jag minus 2%. Och snittet på Avanza gick 2,6% minus. Så förra månaden gick jag lite bättre än snittet. Men den här månaden så gick jag lite ner och vi kommer in på varför nu. Castellum gick upp plus 13 000 kronor. Evolution gick upp 12 000 kronor på en fin rapport. Waystream följde också upp 9 000 kronor. Fint att se. Men det som sänkte portföljen under januari månad var Hexatronic. Där det kom in en hel del blankare som jag misstänker då hade hopp om att rapporten skulle vara dålig i januari. Mag Interactive kom också in med en rapport som marknaden inte riktigt gillade och sänkte en hel del. Innovative Industrial Properties gick också ner en hel del. Och tittar vi på specifika dagar under månaden så var den bästa dagen 23 januari med 20 591 kronor plus. 30 januari en vecka senare minus 20 371 kronor. Så det svänger ordentligt här nu. Så hoppar vi in på den lilla översikten här ifrån Niklas så ser vi det att precis största uppgången i januari på nästan 30 år. 2023 har rivstartat med en uppgång på närmare 8% ish, vilket innebär att vi nu lägger den bästa januari månaden på närmare 30 år till handlingarna, äntligen. Efter regn kommer solsken, precis. När det är så att det går ner ordentligt på börsen så brukar vi oftast se en ordentlig studs uppåt. Så man brukar ju säga det att börsen den tar trappan upp och hissen ner. Ofta är det så, stadigt men säkert så går det uppåt och sen helt plötsligt så kan vi få en rekyl ner. Men långsiktigt så är det ju så att börsen går upp över tid. Så total översikt här, plus 103 000 kronor varav utvecklingen var 49 000 kronor plus 5% totalt. Bästa aktien var Castellum. 23 januari var den bästa dagen. Skriv jättegärna en kommentar här nedanför med hur det gick för dig under månaden. Vilken aktie som var bäst, kanske sämst, hur din avkastning gick. Om du köpte och sålde någonting. Men nu tänker jag att vi hoppar in på vad jag köpt och sålt under månaden. Den aktie som jag investerade absolut mest pengar i var Investor om hela 11 069 kronor. Följt utav lite fonder, Avanza Zero, Länsförsäkringar USA, Avanza Sverige. Och det här är ju då en ordentlig bas i min, bolagsportfölj. Bolagsportföljen, det är ju mina pengar som jag investerar lite som min tjänstepension,
lite som ett komplement för att jag inte har någon tjänstepension eftersom att jag driver eget bolag. Sen härnäst så ser vi Lundbergföretagen som är ett investmentbolag som jag plockade in. Lundbergföretagen är ju ett investmentbolag där du får en rabatt på rabatten i och med att de äger aktier i industrivärlden. Men det är ju inte deras huvudfokus utan de har ju också andra investeringar som Holmen, vi har Lundbergs fastigheter. Vad finns det mer? Ja, men det finns ganska mycket industri och fastigheter och lite onoterat i form av Lundbergs fastigheter då. Så det är en lite tryggare bas som jag har velat sätta in lite pengar i mitt bolagsportfölj då. Sen har vi Castellum där jag också investerat då 4 600 kronor plus fastigheter så att jag också in lite pengar i. Jag kände det att i januari att fastigheter är fortfarande lite nedpressat. Sen har jag investerat lite mindre slantar i Adtraction, aktiespararna direktavkastning, Spiltan aktiefond investmentbolag, AMF aktiefond småbolag och sen har jag duttat då från mitt vanliga månadssparande i Plus mikrobolag, Avanza småbolag, Spiltan småbolag till Ny Teknik och Swedbank Robur Ny Teknik. Och två aktier som jag har sålt, det är Plaid, men jag har inte sålt allt i Plaid utan jag minskade min lilla position i Plaid. Den hade ju blivit ganska stor totalt sett i min totala portfölj. Så jag valde att faktiskt sälja hälften inför rapporten. Jag var lite rädd för att de skulle komma med en dålig rapport. Marknaden tyckte ju att det var en helt okej rapport. Och aktien har faktiskt handlats upp lite efter det. Så det var ju bra att jag tog det beslutet att bara sälja hälften och inte allt. Därför att jag ville bara sänka risken i portföljen, sätta lite av de pengarna i andra innehav för att jag är lite orolig för att det kommer gå sämre för vad ska man säga, bygg- och renoveringsbranschen helt enkelt som skulle påverka Plaid negativt. Men jag kommer ligga kvar med resten av innehavet. En aktie till som jag sålde var Innovative Industrial Properties. Det de gör det är att de har fastigheter alltså som de hyr ut till cannabisbolag i USA. Och här kommer man med en rapport i januari där man sa att de hade lite problem med sina hyresgäster att få in pengarna i tid. Så det jag gjorde var att jag sålde innehavet på rapport. Jag känner inte att jag har lika bra koll på företaget som jag har haft för några år sedan. Jag tog ju in den här aktien 2020. I maj har jag för mig att det var så. Jag har ägt den i drygt 3 år nu och känner att jag är nöjd. Jag vill hellre placera de pengarna någon annanstans där jag ser bättre potential för närvarande. Ja, så det var mina köp och sälj under månaden och vad kan man konstatera utav januari 2023? Jo, det har gått extremt fort uppåt och det är ju det som gör att det är extremt viktigt att man inte försöker att förutspå hur det kommer gå framöver. Man har ingen aning ifall det kommer rusa upp 5-10% på en månad eller ner. Så därför är det sunt att hela tiden fortsätta investera lite varje månad för att få ett bra genomsnittspris. Och allt eftersom att tiden går och du sparar på dig mer pengar så kommer din ränta på ränta effekt också att bli högre när väl börsen studsar upp, som vi kan se att det gjort för mig under januari månad. Och jag vill jättegärna veta hur det har gått för dig under månaden, så skriv en kommentar här nedanför ifall du har köpt något, ifall du har sålt något och hur det gick för din portfölj under månaden. Gillar du sådana här månadsöversikter så tryck gärna på tumme upp och tack så mycket för att du har tittat, så ses vi i nästa video. Ha det gött, ciao!